till Egg Wars! Ser ni någonting nu? Tittare, ser ni vad jag håller på med? Ser ni vart jag är nu? Går det bra? Det går bra. Bra. Okay. Har du någon sån här så du kan bygga in den här direkt eller? Nej, jag är inte ett skit. Jag har guld. Jag också. Ja, du är också jättefin. Ja, vi är jättefina du och jag. Guldiga. Guldig. Är det billigt med skit på den här banan nu då? Är det? Nej, jag frågade. 9 guld kostar det för obsidian. Jag fixar det. Okay. Vakta överallt här, vi kommer dö. Men det är ju bara för en obsidian. Nej, 3. Är det 3? Då är det billigt tror jag i så fall. Ja, nu har jag det. Okej. Okay. Kan du sätta ett block här så jag kan sätta en obsidian här? Typ på sidan. Tack så mycket. Så, vill du, jag kan hugga upp allt. Ja, det låter bra. Hugga, så, hugga. Så, nu måste jag köpa mer. Den ja, men det här ska nog gå bra. För världen, den är så liten och oskyldig i vårt ägg. Ja. Ursäkta. Lighten and oskyldy. Har du alltså, jättemycket guld på dig? Nej, 2. Ah, har du 2? Okay. Varsågod. Ja, tack. Alltså, varför blir jag aldrig frisk i munnen för? Men ni hör ju själv hur jag låter. Frisk i munnen. Ena dagen så är det bara helt okej okay, så här. Och idag bara, nej, går inte. Ja. I don't know. Wait. Så, jag bygger lite där det behövs byggas på. Ja, gör det. Så. Det är inte ofta vi kör Egg Wars på kanalerna alltså. Fast det gör vi ju aldrig med andra ord faktiskt. Nej, vi gör det aldrig. Men ska de här videorna som vi har spelat in, de har blivit populära. Ja, ah, precis. Tänkte skulle berätta det. Att vi satt och bara, ah, vad ska man spela in livet som YouTuber och såna här grejer. Och sen tittar vi på statistik. Ja. Och så märkte vi det att både för dig och mig så har våra gamla Egg Wars-videos, de har höjts liksom. Ja. Så de har blivit rekommenderade igen och folk har börjat titta på dem igen. Och då tänkte vi, vad roligt liksom. Då vet vi ju att det, folk tycker det är kul. Ja, precis. Så vi tänkte, vi testar här igen. Ja. Alltså jag gör det så artistiskt, gör jag. Symmetriskt också. Ja. Underbart vackert. Känner du dig som... Nu måste jag tänka en artist som inte är galen. Känner du dig som... Okay. Ja, det finns ingen artist som inte är galen. Nej, okej. Okay. Tråkigt att höra. Ja. Jag tänkte då bygga... bygga mig över. Jag tänkte så här, Michael Jackson? Nej. Eminem? Nej. Okay. Alla är galna. Du håller på att försvinna där, ja. Hejdå. Du... Hejdå, Kim! Hejdå. Hejdå. Har du byggt block? Det kommer en cyan till dig nu. Jag har inget svärd, jag har bara pickaxe. Pablo Game YouTube heter han. Men jag har inte råd att köpa svärd. Är det Pablo Game? Ska vi slåss om prenumeranter eller? Ja, va? Aha, nej, ska vi inte alls göra. Ja, men jag har honom lite så han blir kissnödig. Ja, jag ska kissa på han. Jag har också ett svärd. Ut med dig Pablo Game YouTube! Men chilla, base. Chilla! Du kan inte chilla med att slåss. Jag tog han. Gjorde jag fick det? Diamanterna. Dödde du? Ja. Jag, så jävla jag har en kista bakom, behind the scenes. All right. Så. Eine kiste. Ja, det bara går bakom hela konstruktionen här. Det här är så läskigt att gå på. Fint. Det är fint, tack. Den är fin. Vi har ingen diamantgenerator hos oss va? Jag vet faktiskt inte. Jag har aldrig varit på den här banan. Utan jag bara tittar på typ när vi var här på DDG en gång. Jaha. Så ja, ja. Jag vet inte. Ja, ja. Men jag har 6 stycken diamanter. Yes! Jag har 2. Vad bra. Då har vi se om vi kan generera lite mer guld här kanske. Vad kostar den? 10 guld, det tar vi. Jag tror det kommer någon. Okej, jag är här nu. Nej, alltså till mig. Jag är rädd. Det kommer en lila till oss här. Ja, det, nu har han över. Nu tänker han bygga. Han har guldäpplen, jäveln! Det är precis det jag vill ha. Han får inte ha det! Han slåss med mig igen! Jag kommer. Han dödar mig och hackar. Det tror jag. Jag dödar honom! Bra! Men gud, nu är alla bara spassar för mig. Ja, jaha, det de dör så försvinner de inte. Nej. Grafiskt så vi får se till att inte ha värsta partiet här. Alltså, ja. Har du en diamant att erbjuda, eller? Nej, jag hade det. Han dödade mig. Men varför lämnar du inte i kistan då? Nej, men jag tänkte att det inte skulle komma över om de mördade mig, kanske. Kolla i kistan om du behöver köpa saker. Nu får du skydda hemmet igen då. Ja, nu skyddar jag. Så går jag och hämtar saker. Ja, lycka till! Egentligen ska det ju vara tvärtom för att det är du som spelar in så att det blir mer äventyr för tittarna att titta på. Du, jag har faktiskt mördat den. Jag är nöjd med videon. Jag kan stänga av nu. Nej, det är ju någon stjärt här. Jag såg inte det. Alltså, det är mitt nya ord. Ja, men stjärt är kul ord. Men det är jättedålig stjärt. Ja, okej. Okay. Jag borde bygga en... Åh, jag dör ett hjärta, herregud! Oj då. Varför att jag inte ätit? Det hade ju stjärten säkert gjort. Ja, ah, det är guldäpple. Vad kostar guldäpple? Är det billigt eller? Nej. David, hjälp mig. Ja, jag är här. Mm. Hör du, diamant! Fan, du ska inte ta den! Nej! Sa jag! Bra!
Vi sa nej, nu måste jag också köpa guldäpple och se vad det kostar. Det måste du faktiskt göra. 10 guld, jag har ett. Mm-hmm. Då kan jag gå över och mörda folk. Så, och nu har jag alla mina diamanter igen. Har du svärd också för att kunna börja ja, fråga det? Ja, jag har svärd. Vad var jag skulle köpa för... Nej, jag skulle uppgradera. Jag ville ha byxor, jag köpte 2. Men du, ja, gärna. Jag tror det. Men vadå, har man ingen dia-generator? Nej, det är bara i mitten. Det är bara i mitten. Det är cast! Hej, bajskorven. Exakt. Nej, vänta nu. Kommer någon? Man blir ju så osäker när man håller på här. Jag har ingen pickaxe kvar på. Vad kostar en pickaxe? Vad kostar en bra pickaxe? De har gjort hål här, herregud. 10 guld. Har de gjort hål? Det är inte bra. Nej. Skärtis hålis. Ja. Okej, nu har jag en pickaxe. Tack så mycket för uppgraderingen. Varsågod. Så, nu har jag guldäpple, pickaxe och skit här. Ska jag gå över och knäcka deras hus, eller? Coolt. De bygger inte jättemycket. Undrar om man kan smyga... Nej, du tittar på mig. Hej då! Jag ska åt andra hållet. Du behöver inte kolla på mig nu. Nu drar jag. Hej då! Jag har också guldäpple nu. Fan, vaktar du eller? Ja, jag vaktar placet, ja. Ja, ah, okej. Okay. Vilka döda? Är det någon som är död ens? Nej, nej är de inte. Ingen är död. Här kommer Cyan och är ful. Men jag vill inte hoppa ner för då blir man nerputtad. Du! Ska du stå där, Dylanes? Du har så mycket att hålla reda på, stackare. Ja, det, nu kommer den det här. Nu kommer den. Som är ful, en Cyan. Mm. Hej Cyan. Oh, jag håller på. Ta det här, Pablo Game YouTube! Nu har jag ett Iron Sword. Har jag till och med. Hör du Pablo Game? Pablo! Ta det lugnt. Pablo! Men vadå, står ni där och fightas? Ja, igen? Och jag har lite liv nu. Ja, jag är här, jag är här. Alla yxa! Men det är jävla Pablo Game igen! Pablo! Hejdå, han backade ner. Ja, bra, då sticker jag. Ja, gör du. Mm, Pablo, jag ska mörda dig. Jag har koll på lila. Basen. Ooh. Mitt goal i livet är att skaffa pilbåge. Ja, det vore nice. Men kan du bygga, snälla? 25 diamanter, nej. Kan du inte... Oh. Hej, blå. Jag tar diamanter här. Jag har diamonds, Kim. Har du? Diamonds all forever. Kan vi uppgradera någonting hemma med diamonds? Ja, om du har 25 diamanter så kan du uppgradera den här. 8. Mm. Jag kan lägga det i kistan så länge. Ja. Fast vi har en diamondgenerator här också. Där nere hade vi en, ja. Sweet. Sweet banana. Jag går och plockar. David! Så typ dör du inte för evigt. Nej, men jag förlorar bra shit. Vad var det för? Har du uppgraderat det massor? Jag såg bara att du lade ner. Det var bara att titta på eländet liksom. Nej, nu kommer han, David, akta! Men vad fan, jag har ingenting att slåss med! Jag kommer, jag kommer. Mördaren! Han dum mot Pablo Game. Är det Pablo Gaming hela tiden? Ja, Pablo jävla YouTube Gaming! Är det för fel, Pablo? In med hörnet där, bra. Åh, det kliar ju ansiktet när Pablo gör sådär. Ja, han är så... Men nu är det någon här igen! Alltså, nej, men, alltså herregud. Herre Jesus Kristus och hans Amalia och hans skapare. Ja. Kan de sluta vara så himla jobbiga? Snart går jag över till dem. Ja. Vad är det jag ska göra egentligen med mitt liv? 25 diamanter, herregud. 25 miljoner, ja. 41 miljoner. Nu Pablo Gaming bara går dör hela tiden. Det är ingen ja, som bryr sig om Pablo. Honom. Ingen som bryr sig om att gå över till hans ställe, verkar det som. Det är ingen som lyckas få igen några ägg. Nej, men då tänker jag gå till Pablo Gaming här nu. Ha! Nu gjorde jag samma misstag igen och håller på att ramla ner. Nej, du... Vad håller jag på med? Jag går och hämtar diamanter, tänkte jag. Nej, vet du, jag tycker att du ska vara hemma, får jag säga så? Ja, jag kan vara hemmafru idag. Ja, nej, men jag tänkte mer. Nu, titta, nu tänker de bygga sig över här till exempel. Nej! Och det jag tänkte då att jag skulle gå över till Pablo Gaming och få ett slut på det här. Ja, gör det. Jag bygger in det här så att de inte kommer in. Det som du ser så har de ju liksom... Oj, de har pilbåge och de har dia. Nej, de är ju fula! Nu slösar de pilar på mig, det är bra. Ja, jag tror de slösar pil på våran årsberg faktiskt. Tror du jaha, nej, det kan man inte mörda, va? Nej, jag tror inte man kan göra det. Ah, jag skyddar honom i alla fall. Okej, Pablo Gaming, nu är det din tur och där. Är det Pablo, din gamla gaming? Mm. Aj, jag blev skjuten! Kan du klara det här själv? Det är stora frågan nu. Jag klarar det här. Okej.
Jag kirrar det här. Jag är tuff. Nu kommer de, jag måste mörda dem! Hör du Ice Storm Ninja X? Du är så cool med ditt X i namnet. Ja. Shit, jag vill vara som den när jag blir stor. Pablo Gaming, vad gör du? Vad kostar rustningen? Diamant! De har haft jättemycket diamant och köpt järnrustning. Mm. Och de gör inte som jag och typ hoppar ner och dör. Så, nu är Pablo död. Pablo! Han var helt själv, stackaren. Hur fan bra du tog ägget alltså. Ja. Svinbra, där borta här och slåss. Mörda Pablo! Mm. Han kan mörda mig innan faktiskt. Han dödade mig. Han mördade mig, jag hade jättebra grejer. Nej, han kommer hämnas på vår mördare. Ja, men... Du, nu kommer han, om han dör så är han ju död liksom. Ja. Pablo. Ja, gamle lurig Pablo. Kan man hoppa upp här? Ja, det kan man. Så, och sen har jag massa grejer på mig där. Hej, Sankian. Hej. Nu har vi 20 diamanter. Jaha, behöver 5 till då bara. Till att uppgradera. Ja. Men vi kan uppgradera järngrejen lite mer. Vi kan uppgradera vår lilla privata dia-grej här om du vill. Ja, det kan vi göra. Men hur mycket då? 10. Ja, det fixar vi. Nu är de över igen. Men... Jag går och uppgraderar och så kommer jag upp igen. Okej. Okay. Då kan jag hacka sönder för dem. Alltså... Vet du vad jag vill göra? Jag vill att du ska distrahera dem. Ja, jag gör det. Jag står här och bara... Exakt. Nu ska jag försöka agera så fort jag kan här nu. Och sen så ska jag... Det är jättebra för dig, hör jag. Alltså, du knäpp. Så, guldäpple. Nej, storm! Och sen vill jag bättre vapen. Han skjuter på mig. Han är jättedum mot mig. Jag måste köpa mat. Do it. För att jag tänker flanka dem, medan de är upptagna med dig. Ja, det gör du helt rätt. Jag står här och bara... Det tycker jag faktiskt att du ska göra. De har inte så jättemycket obsidian. De har ett tjockt lager, de bygger mer nu. Men det är ändå så här så att du har väl en diamant pickaxe så ja, du kan. Ja, det har jag faktiskt. Nu har jag det. Ja. Jag vill ha ett bättre svärd, den. Vad kostar pilebow och sånt då? Det är dyrt. 8 diamanter? Ja. Vill du ha det eller? Nej, alltså jag tänkte ifall jag skulle skjuta på dem. Men det är ju sjuka priser för allt det. Mm, det är ju det. Det är ju som att köpa grejer på loppmarknaden. Det är ju billigt. Va? Men det är som att köpa grejer på... Ja. Inte loppmarknaden. Inte loppmarknaden. Nej, som men... att köpa grejer på... Precis. Jag försöker tänka på en dyr affär. Men det vet jag inte. Nej. Ska jag köpa pilbåge? Nej, alltså inte för mig. Jag står bara här och fiser på dem. Nu har du det här. David. Då har du det så kan du skjuta ner dem när de inte sköter sig. Vilka mycket pilar jag fick. Jag fick tag på en del. Ja. Ja, jag har ju inte så stor chans att överleva, det har jag inte. Så är det ju livet. Är du pileball krig? Mm. Men ja, jag tänker flanka nu då. Ja, gör det. De är fortfarande inne i väggen. De står och gömmer sig i mig. Så ja. Om jag bara ställer mig lite vid sidan av här så kan jag liksom nu skjuter de på dig tror jag. Nej, de skjuter på mig. För de står och gömmer sig bakom där. Det är en som bara står och tittar. Ja, jag tänkte ta en väldigt lång väg runt här nu. Ja, gör det. Precis, kom bakom ryggen på dem. Ah! Åh nej! Pablo! Nej, det är Pablo! Pablo! Jag ska försöka få ner Pablo. Ja. Helt rätt. Åh oh, yes, äntligen blir jag av med Pablo. Jag sa, putter ner. Titta där! Duktig kam. Mm. Oh, haho! Haho. Jag borde köpa mer armor. Hej på dig. Hej på dig din gamla bonde. Oj, jag behöver byxa. Så. Det är purple och V-light blue, ja precis. Ja, V-light blue. Det verkar som att de har lite bättre koll nu. Purple är och skjuter på mig fortfarande. Det är en som håller på och vaktar hela ja, tiden. Ja, precis. Som har guldäpple. Mm, jag tar ja. Nej, inte den som skjuter på mig, den har ju inte kollat. Så om du kommer bakom den så kan du inte hugga sönder. Så står jag här och bara bla bla bla. Jag tänker med hans kompis har ju koll. Ja, Dylan Ness, de står ju bara och vaktar sitt shit nu. Mm. Ja, de har ju massa gear så att. Ja, du är där uppe. Ja. På ankan.
Vilken fin anka. Ja, men jag undrar, kan jag klara det här? För som sagt, nu står han nere på dia-armorn, eller dia-generatorn där. Ja, då står och vinkar på den. Ja, typ. Försöker du panga på den där nere? Nej, ingen idé. Nej, kan du ta en annan? Kan du ta typ dark blue som är rätt över där? Nej, det kanske är vanlig blå. De har ganska bra koll på mig också, tror jag. Ja. Aj! Aj! Aj, nej! Fast har de verkligen bra koll på mig? Det är fan stora frågan alltså. Nu är det ingen där. Titta, nu står de och bygga... stod, de visade att de tittade, eller att de visste att jag var här. Jaha! De stod och fläktades med svärdes. Den blåa, de är två där. De står och tittar på det och pekar. Eller slår i luften. Precis. Alltså den här som skjuter pilbågen på mig är inte så jättesäker. Det är bara att jag dodgar. Jag liksom har ju... Jag har ju spelat Space Invaders i mina dagar, men det är fan de svårare är... i Space Invaders. Ja, men de håller ju på här och hotar liksom. Ja. Nu vet du, nu så är jag mitt emellan alla. Ja, nu såg de dig tror jag. Mm. För att de sprang bak. Och jag går och köper block och sen ifall jag får rätt tillfälle, då kommer jag över där. Ja. Oj, jag köpte en glas. Kan man ju faktiskt se igenom här ju. Fast jag är skyddad. Mm, jag försöker så här titta, vad vet de om att jag är här? Och Lila kommer till mig, fan. Nej! Rikuto died in the void, fast de har ju fortfarande sitt ägg kvar. Och episk men fight gud vad du slåss med ditt diasvärd. Det är den där som sköpt mig, tror jag. Ice Storm Ninja X, som är så jäkla cool. Mm, jag flyr. Nu skjuter han grejer efter mig. Titta, nu kan du typ gå över. Ja, exakt, men jag behövde bara en pickaxe för det där. Ja, ah, okej. Okay. Men jag förbereder mig för det. Ja, ah, men de, jag vet du... Yes, då... gud, de springer efter mig hela tiden. Nu gör vi såhär. Nu är du lila. De blir så nervösa blir de. Ja. Jag är modig, ja. Nu står han och köper saker. Nu har du tid. Yes, yes. Om jag bara springer över och så här liksom tar deras uppmärksamhet. Ja. Nu är jag på baksidan. Skynda. De fattar ingenting. Eller så laggar det för mig. Nej. De fattar ingenting. Åh, vart är ägget? Skynda. Got it! Nice, David! Nice! Roligt! Titta när jag var ledsna de blev. Nu kan man bara skjuta ner dem med pilbåge. Ja. Jätteledsna. Han var jättearg. Haha, victory. Ja, det var en trevlig rush. Skitbra. Lales. Nu ska jag också fixa pilbåge så att jag kan hjälpa till lite här med fighten mot dem. Ja. Just det, man behöver dia för den enda målet i livet. Så. Den. Dia. 7 dia kvar. Vad gör man med 7 dia? Kan man köpa lite armor? Det kan man. Aj, jävlar, jäkla fan alltså. Okej, bra. Hör du storm? Han har sitt jävla diaäpple. Eller ja. Nej, inte diaäpple, men jag det skulle vara. Jag vet inte, men i alla fall äta det. Oj, nice. Fy fan, vad fint. Jag ska äta diamanten. Så tar vi den där jäken. Ja, nu är det inte svårt att ta han liksom så. Nej. Oh shit, jag är jättenöjd med vad vi har gjort. Nice. Det tar ju bara så jäkla lång tid att göra allt det här. Ja, jo. Nu är han ledsen där borta. Jag trodde absolut inte att vi skulle komma hit. Nej. Bara vi förstört inte. Ett ägg så är fan nöjd. Ja, men speciellt inte. Vi har förstört två, vet du. Så det är nice. Nej, men jag trodde inte heller vi skulle komma så här långt. För nej, alltså, när man just förstörde ju... Ja, det gjorde det. Men det är Pablo. Bara ett kryss tänkte jag på sidan. Ja, skitsamma. Jaha, men det är för att Pablo har lämnat. Ja. Nej, men ja. Jag trodde inte heller att vi hade någon chans när jag såg att våra grannar hade så mycket gear. Nej, precis. Nu byter den där plats.
Ja, han har bytt ö nu för att inte vara precis bredvid oss. Aha, okej. Okay. Så jag tänkte om vi skulle försöka komma över. Alltså om du vill så kan ju du gå över och alltså försöka ta det sista laget. Ja, det vill jag göra. Det är dark blue och light blue kvar. Eller hade du mina lila? Ja, dark blue. Okej. Okay. Bättre armor tänker jag. Men det kanske är. Det är helt okej okay, armor. Jag behöver bättre svärd. Vill du ha? Du kan få mina byxor. Guld. Dina braxer, ja. Vad trevligt. Ja, tackar, tackar. Bra. Sen tar jag mer byggus blockus. Mm. För annars har du pilbågar kvar. Pilbåge har jag, 36 pilar. Ja, jag har en dia pickaxe. All right, ja det har jag också. Mm, bra. Så jag går nog över, om vi kan ta ut de blåa. Ja, jag tänkte om du kunde snika på något sätt. Ja. För att, ja. För att jag har koll på den där lila fulingen. Precis. Han har koll på dig. Ja, nu kommer de här, precis. Jag måste hoppa upp. Nu de springer hem till diamanter. Aha. Springer tillbaka. Med stjärten. Undrar om jag kan smyga in och, när de springer över, att jag kan skjuta ner dem. Jag vill ju ta ut den där lila, för att då kommer jag åt en bra plats till de blåa. Ja, precis. Jag förstår det. Jag kan köpa guldäpple. Men jag tänker så här, om båda går mot honom så kommer ju då kommer ju de ju se det. Ja. Det andra laget. Och då kommer de se sin chans att springa över till oss. Och ta vårt ägg. När ingen är vaktar vårt ägg. Jesus, ja. Det är mycket strategi här nu. Men den lila, vad gör den då? Han bygger in sig nu bara. Han bygger ett torn. Han ska bygga in sig och stå och afka där, tror jag. Ja, jag försöker samla ihop så att vi kan köpa massa obsidian. Ja. För då tänkte jag att då tar man så mycket obsidian man bara kan. Och sen så kanske man kan ta min... Han faller ner i det void, det var ju bra. Så kan man ta min liksom, plan och slå den i verket. Ja, precis. Jag hämtar dia och guld här. Och sköp! Det är jättejobbigt att ut och springa här. Jag ramlar ju ner en gång så att jag vill inte göra det en gång. Ja, två gånger om jag får be. Så nu har vi... nu har vi 11 diamanter totalt. Ja, han står och tantar de andra. Ja, det kan jag tänka mig. Vi kan uppgradera järngrejer, fast det behövs inte. Känns som att vi får så jävla mycket ändå. Ja, nej, precis, det behövs inte. Det är inte så mycket man kan göra med järn just nu, tycker jag. Nej. Så. All right. Så jag tänkte bara att jag går över till lila och sen... Därifrån så går jag... Jag kan göra diasvärd. Jaha. Nu har jag diasvärd. Mäh! Vill du ha det? Jag vågar... Tänk om jag dör och ramlar ner i voiden. Eller ska jag jola? Det är om du vågar jola tillsammans. Ja, det kan men vi göra. Jag känner... Men nu pratar om. Då kan ju de se det och då liksom... Ja, de kommer självklart gå hit, såklart. Ja, det är ju jättejobbigt det där. Det där lila vill jag skjuta ner nu. Nu ska jag köpa byxor. Kaffe? Köpa kaffe? Köpa byxor? Ja. Jag går in i mitten och tar lila. Okej, YOLO. Jag kanske flankar. Han är där nu. Ja, nice. Okej, ska jag komma? Yes. Yes, jag kommer. Yes, jag fick han! Du fick han! Nice, du behöver inte oroa oss längre. Då kan jag ta gula vägen och sen gå och mörda den där jäken. Ja. Skjuta mig. Jag sjunger i falset. Vart är de ljusblå då? Vad gör de? Det är vi. Det är vi som är ljusblå. Vad dum jag. Alltså David. Jag tror inte vi fanns med. Alltså ljusblå. Var är de, va? Nej, jag letade. Tänkte jag såg inga ljusblå. Men så har jag inte tittat på mitt eget anlete. Nej. Okej, jag ser två stycken namn. De står och... Ja, det är de där fjomparna. Du kan ju försöka, lille vän, va? Ska du skjuta mig nu, va? Mm. Det är så dåligt på att träffa. Så här träffar man. Så här gör man. Pow! Jag kan också visa. Donk. Gjorde du? Träffar du? Ja. Jag kan också visa vad man gör. Donk! Okej, du kunde inte alls. Jag hoppade samtidigt. Oh yeah! Yeah! Ah yeah! Gud, jag träffar mycket.
Okej, jag är så otålig. Jag bara, jag är in i ett flow här nu. Men hur gör vi det här nu då? Alltså det här ska föreställa speed. Egg war speed. Ja, det blir det. Camping speed istället. Ja. Jag kan också göra upp en liten bas här. Jag kan också hålla på så här och tönta mig. Ja. Egentligen så skulle vi bara gå rakt på. Vad har du för armor? Det är, alltså, det är helt okej, men inte så superbra. Du ska få en fin chestplate, såg jag. En järn chestplate ska du få. Vad vill du ha mer? En hjälm tror jag du vill ha. Skor. Ja, ja, hjälm, ja. Mm. Och sen har du äpple. Nej. Nej, då får du det också. En kött också, eller typ några köttar. Ja, ja, ja. Ho! Absolutely. Ha! Ha! Haha! Köttar. Skor vill du ha, sa du. Jag skulle ju behöva fixa chestplaterna, så man kan inte ha guld på sig när man ska fightas liksom. Nej. Mitt vill du ha också. Mitt. Mitt. Men snälla du. Snälla Åke. Snälla Jesusbarn. Snälla Jesusbarn. Men du har koll på båda två, va? Ja, alltså de båda står där. En håller på och köper grejer. Mm. Och den ena skjuter på mig. Så de är ju i defense mode här. Ja. De märker ju folk vi har tagit ut två ägg. Och ja. Tre spelare. Kaffe. Nu är jag nära, han är jättenervös nu. Mm. Mm, då har vi chestplate. Och sen så, och sen mat. Och så kommer jag. Yes. Du hade äpple, sa du, va? Nej. Du hade inte äpple. Glömmer ju hela tiden vad du säger. Ja, det är inte lätt. Jag säger ju så jävla mycket. Ja. Alltså det enda jag håller på med nu, det är att försöka spöa på den här killen med pinnen. Killen med pilar. Okej, nu kommer jag då, David. Ja. Är det spin? Ja, det är jättespin där. Är det spin eller är det spin? Alltså grejen är att man tar ju liksom ingen skada av det här. Men det är bara för att distrahera så att de Okej, är du här i mitten då? Där. Ja, så att de inte ser vad du håller på med typ. Om du antingen om du kommer tillbaka till mig, om du vågar. Ja, det kan jag. Ingen fara. Okej, så. Och så står vi här emellan. Och så, jag så, är inte bara, rädd. Det är bara står och tar emot allting nu. Okej, de är dumma mot mig. Mig med. Mest mig, tycker jag. Jättedumma har de varit. Så, jättedumma har de varit. Ja. Ja, men så då. Tack så mycket. Då tänker jag att du går över till gula. Du är ju ganska duktig på att ta deras uppmärksamhet. Ja. Okej. Vifta lite med rumpan, mode aktiverat. Ja, exakt. Då tänker jag säga att du ska ju snika på snyggt sätt här. Ja. Jag är så jävla hemlig här alltså. Han ser mig inte alls, han vet inte att jag är här. Jo, det vet han, han tittar bara på mig. Mm. Så, nu går jag runt här. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dun, dun, dun. Pow! Skjuta på hans kompis. Mm. Jag tycker själv det här är jättespin. Nu har jag gjort en väg över dem. Oj. Och de tittar inte. Jag måste köpa mig bygg. Okej, nu ska jag gå runt den här ön. Åh, det är så onödigt. Det kommer ta så onödigt lång tid där, men allt för konsten. Nej, jag fick nästan deras ägg, fan också. Men du lever eller? Ja, jag lever. Mm, han slog bara en gång på mig. Jag flankar runt här nu, gör jag. Åh, jag var så nära att komma in till ägget. Det var så jävla bra tillfälle. Jag är så flankelankig, jag. Det blir FN där du lärt mig. Ja, så kan man titta runt hörn. Mm. Och jag önskar det fanns grappling hook bow. Jaha. Okej, nu ser de inte mig riktigt. Nej, jag vill veta vart du är också. Jag vet inte, är du vid rosa eller? Ja, det blir äta den. Nej, ser du inte mig på sidan? Du måste hjälpa mig nu så att titta och se mig. Ja, jag håller på och distraherar. Jag är klar snart. Ja, bra. Måste bara nå fram. Nej, han ser mig.
Okej. Okay. Tror jag. Nej, han gjorde inte det. Nej, han är här vid mig nu. Det är jättesvårt. Åh nej, nu kör de så där så de kan se mig. Såna pilar. Yes! Oh, fan vad bra, Kim! Nice! Alltså det var så busigt! Det är bra! Åh, oh, busigt. Ja. Åh, oh, han drar ner. Nice. Det var hans bästis kvar. Åh, oh, jag höll på att nästan putta ner den jäken. Inte äta, jag också. Det tar så lång tid. Men han spammar ju. Nej. Jo. Hej då. Ja, ja. Det var det. Vi vann Egg Wars! Yay, yay! Det var lång tid tog det. Det tog över en halvtimme. Vad roligt. Hem.